Ja, vi har ju Maj-Britt sitter här. Det kan ju vara intressant att höra också vad du har upplevt under den här tiden. Ja, vad jag kommer ihåg så hade ni också en damklubb då på den tiden, va? Damklubben var ju väldigt aktiv på, nu kommer jag inte ihåg när jag började. Men vi träffades ju i klubbstugan. Och vi hade med oss, vi kokade kaffe och så hade vi med oss kaffebröd själva. Och vi hade med oss handarbete. För att sen så hade vi ju lotterier. Vi stod och sålde hos Loffe. Där vi, ja. Jag för mig att jag var där. Vi var ju många när vi började. Men så var det att det var svårt att få nya medlemmar. Och många utav dem har ju gått bort sen dess vi började. Hur var det att leva ihop med en man som var så engagerad i Skövde AIK? Jo, det var väl att jag hade ju mitt intresse också för AIK. Så det var aldrig något tjat om han skulle iväg eller något sånt. Ja, men det låter bra. Det verkar vara överens om att AIK är den bästa klubben i världen. Ja, det är det. Jag tycker jag har varit med och sett fotbollen gå upp här nu från femman till ettan. Och den dagen när de gick upp till ettan, det var ju något fantastiskt att se när de tog Sleipner här uppe. Då kom tårarna inte bara på mig utan på många människor. Det tycker jag, det är så fin verksamhet som vi har även för juniorer och U-lag. Och bra ledare i allting, bra tränare. Man kan inte tala om någon. Vi har en fotbollsskola och vi har en klassfotboll som är fantastisk. Man kan inte tala om alla som hjälper till för det är så mycket. Så att jag, det är väl framtiden, det är väl det man får försöka hålla. Det som vi har nu, att få vara kvar i ettan och försöka vandra vidare. Men vi vet att det är ekonomi, det är arbete och det är mycket som spelar in. Det är många som inte kan flytta på sig, som vill kanske flytta, men man kan inte få jobb, arbete för dem. Sen kan man väl också säga att företag och press och allting har varit väldigt fina mot oss. Jag glömde att nämna någonting. Vi hade ju också handboll förr i världen då. Och det var ju också toppen. Jag var ju med och spelade på den tiden när jag spelade ju i B-laget för jag tyckte fotboll var roligare. Men att det blev ju en delning där och det var väl lite negativt då ett tag. Men att jag tror att det är det vi har överlevt på, att det blev två föreningar och det går inte att ha olika verksamheter, det har vi sett på andra föreningar. Då bildar de en särskild styrelse över sektionernas styrelser och det tror jag inte på. Jag tycker vi ska försöka hålla en ordentlig standard och ha det viktiga med vänskap, kamratskap och med det slutar jag. Och hoppas att AIK för flaggan vidare för Skövde.